Så nu ska vi till leksaksbutiken och handla massa roliga grejer som ni kan köra över. Leksaker är alltid roligt att köra över. Oh my god! Tjena, tjena! Idag tänkte jag att vi ska göra lite experiment. Jag såg ett videoklipp i USA som när man körde över massa grejer. Så tänkte vi ska köpa lite leksaker och köra över. Eftersom vi ändå är en familjekanal, tänkte jag att det måste vara relaterat till barn och familj och så. Vi sticker iväg först och köper grejerna. Jag vet inte riktigt vad vi ska köpa, men vi får se. Vi får uppe det först. Jag vet. Vet du vad vi ska köpa? Ja. Okej. Okay. Men ja, det är kul att köra över och sånt. Så bara, och sen så bara, liksom. Låter det också då, ja. Tänkte jag. Ja. Ja, okej. Okay. Nej, men vi är inne i bilen som hör ju ingenting. Nej, det är sant. Men någon måste vara ute och filma. Då är det jag. Så att du kör. Och jag... Nej, skojar bara. Men vi får se hur det blir. Vi måste ju se hela den här videon alltså. Se gärna vägen till slutet, så ska vi se hur det går. Jag ser min lugg där, den känns lite. Kan du hjälpa till den här? Tack. Det gick ju bra. Innan vi börjar så måste ni bli med på familjen Kombi genom att då prenumerera och ge tummen upp. Och kommentera vilka saker ni gillar att köra över. Det är som att folk brukar köra över med saker. Man får rätt till hårt handen. Nej, men lägga gärna en kommentar om ni tycker om detta. Och tycker det här konceptet är roligt. Om vi vill göra det ska fler gånger. Vi kanske ska behöva köra över pappa en gång. Nej, det ska vi inte göra. Och självklart så kör man inte bil utan ett vuxet tillstånd. Ja. Så kan man inte säga heller ju. Man måste ha körkort för att köra. Man måste ha över 18. Man måste ha. Okej, skitsamma. De är föräldrars tillstånd. Så vi ska åka till Nova. Nej, vi ska inte åka till Nova. De har ingen leksaksbutik längre. Vi åker till en på, ja. Och så fixar vi det. Ta och slå till kameran där så åker vi dit. Så nu ska vi till leksaksbutiken och handla massa roliga grejer som ni kan köra över. Det låter riktigt, heter det? Det låter lite drastiskt. Samtidigt så verkar det roligt i alla fall. Leksaker är alltid roligt att köra över. Blönt. Får gå ner på rulltrappan. Jag lät mig lite först. Okej, Bella. Nu ska vi hitta saker vi kan köra över. Så ska vi välja att ha. Vi tar en i förpackning istället. Har vi en sån här små kulor i dem. Titta! Vi köper den där också. Vad sa du? Kör vi studseboll? Det är en studseboll. Det är någonting i den också. Det blir ännu roligare. Den tar vi också. Där, va? Ja, den kommer bli helt tillplad. Ska vi köpa den också då? Ja. Då har vi ju fem grejer här nu. Ja, men vi har ändå fem grejer här nu. Ja. Så vi fixar dem då. Men nu har vi fixat grejerna i alla fall. Så att nu ska vi bara fixa lite småärende. Men vi ses i bilen om en liten stund. Och då ska vi börja köra över grejerna. Vad gör du? Ja, men då var ju sommaren tillbaka. Solen skiner och det är perfekt nu när vi ska filma. Så det kommer gå till så här. Vi har ställt upp en kamera här. Med en mikrofon. Vi lägger den under däcket. Och sen kör vi fram. Och sen kommer jag använda denna kameran i en annan vinkel. Och den kameran i den vinkeln. Och den kameran har en ganska bra mikrofon. Så förhoppningsvis får vi med väldigt, väldigt klart och tydligt ljud när vi kör över. Så det blir så ASMR-aktigt. Eller någonting. Vad vet jag. Nu packar Bella upp det. Åh, Jesus. Är det där favoriten då? Ja, det här är favoriten. Och den smärta klibbig här. Ja. Tjejer och grejer. Tänk om den förstör kameran. Bara sprutar ut på kameran. Tror ni allihopa kommer gå sönder? Bella tror att det är någon av de här inte kommer gå sönder. De här två kommer inte gå sönder. Bella tror inte de här två kommer gå sönder. Skriv ner i kommentaren nu vilka ni tror kommer gå sönder. Ja, vi gör det nu så kan vi se vem som har rätt där. Ska vi börja med denna då? Ja, vi gör det. Ska vi göra det? Ja. Okej. Okay. Alltså, så får man något annat ansikte. Hans ansikte ser fint ut. Oh my god, jag är så nervös. Är det? Ja. Spännande. Det ska bli riktigt kul faktiskt.
Gick inte sönder, vad var det jag sa? Det gick inte sönder, du hade rätt. Yes! Det blev bara helt platt med pannkaka. Jag får den, då får jag hålla på med den massa. Men du, den är rent, alltså den är verkligen riktigt hårt packad. Vad ska vi behålla? Tar vi nästa, då hoppar vi fram ett steg här. Studsebollen, vill du ha den nu? Ja, nu är jag ännu nervösare. Ska vi ha, så vi ska strax se smileygubben då. Där. Okej. Skojar du? Gick den lite sönder? Men vad hände med... Får jag se? Det hände ingenting alls med den. Vi får ju köra över den en gång till. Skojar du? Vilken studsboll! Tack, kör den nu. Ska vi köra den nu? Ja. Jag håller den som vi ser. Så. Vänta. Vi kör av en gång till. Titta, du fastnade där uppe. Jag måste känna. Nu kör vi nästa. Vilken ska vi köra sen, Bella? Vi ska köra fisken. Fisken? Ja. Den här fisken. Den är hel. Det ser kul ut med fisken. Ja. Och han liksom... Vad är kvar nu då? Ja. Hoppas den inte går så. Ja, det ser inte ut som de två sista fisken eller bollen vill gå sönder. Titta, jag hittade en kolabock i min bil. Det måste vi pröva också ju. Men det var jag som sa det. Ja, Bella hittade den. Jag bara, vi har ju en kolabock. Ja, jag bara rullar. Hej då. Så dörra och sen sätter vi fast med en sten där så att den verkligen sitter där. Så där. Jesus, den gick i sönder kan man säga, och kameran blev helt blöt också. Och det sprängdes va? Jo, den är, åh gud, linsen, jag har någonting på linsen, jag måste göra rent den helt lite. Det var roligt, oj, där har en kamera till, hallå! Okej, nu är vi färdiga. Vilket tyckte jag var roligast? Den här. Kolaborken. Mamma. Lät så också då. Nej, men alltså. Jag hoppas verkligen att ni gillade den här videon. Detta var bara med ett experiment från vår sida. Skriv den ner i kommentarfältet. Vad som helst, alltså vad som helst mellan himmel och jord. Vad ni skulle vilja säga oss köra över helt enkelt. Så fixar vi det. Så, men ska vi säga hej då till er då? Så, hej då!